Jag heter Jens Friis Hansen och jag är frilans ljudkonstnär, scenkonstnär, producent, körledare med mera, med mera. Jag är Leif Bergen och jag kommer från Liberalerna. Hej Leif. Hej. Jo, min fråga är så här. Vad anser du och ditt parti, Liberalerna, att den fria scenkonsten, det fria musiklivet är värt? Både för de utövande och för resten av den gotländska befolkningen. Och i så fall, vad gör du och ert parti för att stödja det och utveckla det och hjälpa till att få den här delen av konsten att finnas kvar och att utvecklas? Kulturpolitiken är den enda politiska disciplinen som utvecklar demokratin i form av att man utvecklar yttrandefriheten. Jag tror att den som vågar stå för ett klarinettsolo, jag har inte så långt för att säga att vågar stå för en sångtext. Och sen har man inte så långt från det för att våga stå för en åsikt. Så att det är så att kulturpolitiken i sig, den tränar oss att bli goda demokratiska medborgare. Inte likriktade, utan att man uttrycker sin åsikt. Det är viktigt för att man ska få ett bra och fungerande demokratiskt samhälle. Och vad gör vi då för att stötta det här på Gotland? Under överskådlig tid så kommer vi inte ha gott om pengar. Det kommer inte finnas pengar till allt som man vill göra. Och då måste man se hur skulle man kunna stötta ett mycket viktigt och angeläget område. Och då tror ju vi i Liberalerna att det ska se ut lite grann som ett timglas, den gotländska kulturpolitiken. Man har institutioner, de finns där och de är liksom ofrånkomliga och de gör ett enormt arbete. De måste finnas där. Och sen måste man satsa på att skapa bredd i kulturarenorna så man kan få en återväxt till både kulturpublik, kulturkonsumenter och kulturproducenter. Och då när man tittar på det så blir det som en slags timglas. Så för de som är utövare av musik, scenkonst, bildkonst eller allt vad det är för någonting, de måste ju ha arena och de måste ju starta med att man skapar en publik. Och då tror vi faktiskt på en decentralisering av kulturadministrationen. Att man egentligen inte alla socknar med alla serviceorter ska ha så ett lokalt kulturarbete. För med arenor så skapar man också ett sug efter att det ska hända någonting där och det kommer publik och det kommer utövare och då blir det så att säga det fula och det blir en marknad för de fria kulturutövarna. Då är det inte bara de offentliga pengarna utan det blir en riktig marknad som man kan bara agera på. Men då blir det ju så att om de satsar på institutionerna och så vill vi skapa arenor, då blir det lite tomt i mitten. Då blir det liksom så att då blir det ju ett timglas av det. Det innebär att då kommer vi som politiker inte skicka pengar till sådana som du, som då är professionell och agerar i den biten, utan då hoppas vi att vi ska skapa en bas för det att kunna verka på, att det är den basen som man ska kunna verka på. Om vi tänker oss anno 2021, april, vi är här, vi har en pandemi, vi har ett antal frilans på Gotland, vi har ett stort behov av kultur där ute bland människor. Vi kan inte utföra vår scenkonst som vi brukar. Nu kan vi söka lite pengar där, lite coronastöd där. Men det är många som söker, man vet inte. Det är omöjligt att livnära sig på det. De flesta, det är svårt. Så hur skulle vi kunna utnyttja oss bättre? Förstår du? Mer effektivt. Så att det verkligen... Jag tror att man ska inte hoppas på politiken eller politikerna i det sammanhanget. Därför att politik, kommunalpolitik eller vad det än är, måste vara långsamt. Alltså det vi gör som politiker är att vi bygger upp institutioner som ska funka och rulla i alla sammanhang. Och de måste ju per definition vara tröga. Därför att det är det som ger stabilitet i samhället. Det är därför som jag pratar också om att decentralisera. Att man ska lägga saker utanför institutionerna. Om du har en liten grupp av människor som säger att de här pengarna får ni, gör någonting bra med de här pengarna. Och så har man också det att de har rätt kvalitetsnivå, att de har en verkshöjd på det de gör. Och som har väldigt mycket friare händer att fatta beslut om att det här gäller just nu. Om man kan bygga upp den typen av institutioner så tror jag det ska vara mycket mer hjälp för de fria kulturutövarna eller konstutövarna överhuvudtaget. Därför att hoppas på att regionen i sig inom sina institutioner skulle kunna hinna med och orka med det här,
det tror jag är fåfängt, och om man skulle verkligen skapa ett sådant system med snabba lösningar så har vi inte den typ av demokratiska samhälle som jag tycker att man ska ha. Utan då väljer man starka män eller kvinnor som pekar med hela handen och säger att nu bestämmer jag, nu gör vi så här, och så vill inte jag ha det. Så jag tror mycket mer på att bygga upp de här institutionerna, och då tar det längre tid. Det är så, det tar längre tid. Jag vet inte om det var det du sa du ville höra, men det är så som jag tror att man ska bygga samhällen. Jag tror att många efterlyser hur, återigen, hur kan vi, och då kanske vi kommer ner till en fråga som säger basinkomst, medborgarlön. Att vi har en hel del människor som arbetar på ett sätt som inte motsvarar det vanliga löneanställningssättet att jobba på. Men som utför ett väldigt värdefullt jobb. Vi vet att kulturen behövs för att hålla den demokratiska processen, och just nu i världen så verkar det ju vara extra viktigt eftersom demokratin sjunker. Så att det liksom, vi kanske har en ännu större anledning att ha det här samtalet. Hur kan vi värna om det här fria kulturlivet? Är det så att det fria kulturlivet borde få en annan typ av stöd än de här tillfälliga? Är du med vad jag menar? Jag tror det är där någonstans. Jag har inget svar på det här, Leif. Jag har inte det. Men jag letar efter det, för jag tycker att det känns livsviktigt på något vis. Som vattnet, som luften, liksom, som alla de här frågorna. Liksom. Men basinkomst tror jag inte på. Då ska man ta det via institutionerna. Att man är liksom writer in residence under viss period och sådär, eller man kanske får, så, men det, att det skulle kunna hjälpa att hålla i liv i ett levande kulturliv av bredd, det tror inte jag på. Jag tror att man måste hitta intäktskällor som ligger utanför skattsedeln. Alltså man måste hitta en marknad som fungerar. Och det är det jag menar, man måste bygga upp den. Och då pratar vi inte om en kommersiell marknad i att det bara är masskulturen. För att även den smala kulturen, även sådd, alltså det finns ju inom entreprenörsvärlden, företagsvärlden, pratar man om en sådd kapital. Alltså man satsar på sånt som ännu inte har blivit någonting, som definitivt kanske aldrig blir någonting. Men man tycker det är viktigt i alla fall att man testar den här idén. Elektronmusikstudion som fanns i Stockholm på 50-60-talet. Det var väl ingen som förstod vad de höll på med där på Kungsgatan eller var det någonstans. Men idag så förstår alla liksom vem Max Martin är eller Dennis Popp var och sådana saker. Så att det är det här. Det är man, ska man prata om riktade bidrag till enskilda utövare, så ska man se det som såddkapital. Men det kan aldrig försörja en hel bransch. Utan branschen måste försörja sig själv genom att man på något sätt skapar attraktivitet. Och då tror jag att institutionerna kan fungera som att de är en marknad för de som inte når masspubliken, utan man lägger beställningar. Ett förslag som vi har pratat mycket om, det är att regionen skulle kunna hjälpa till med att anställa några producenter som jobbar specifikt med fria. Nämligen med att söka pengar och genomföra projekt. För den processen är otroligt tidskrävande och är ju obetald. Liksom. Det är så. Så att jag bara skickar med det. Alla former av smarta, intelligenta, och kanske man får titta sig omkring i världen och resten av Sverige. Vad skulle kunna passa här på ön? Liksom. Och du låter ju som en person som har erfarenhet och kärlek till konsten, så att du kanske är den som ska gå i bräschen för detta. Det skulle jag önska, det skulle vara underbart. Ja, tack för det. Jo, men alltså, jag ska lyssna. Vi kommer säkert fortsätta prata på något sätt, tror jag. Så det, för att inte ens vi politiker lever i ett vakuum. Tack för samtalet, det var mycket trevligt.